Kurde. Kde mám píšuje? Kde? Čiže keď trákam sa v enom na té avku. Ale dal sa mi si vstupen. Ja. It's making a vacuum on itself. Så ska vi lägga avku och åka ner över Kim. Trækam sig. Det är varm. Ja, det är varm. Men det är cool.